är här för den tredje upplagan av Klasskampen. Klasskampen är vår årliga skolturnering där vi samlar ett gäng fjärde klassare från södra Stockholm för en hel dag med skoj, kärlek, fotboll, skratt. Så i år är vi här. Tidigare har vi varit på Tele2, men på grund av liksom rådande förutsättningar och rådande pandemi så har vi fått tänka om. I år är vi på Fina Hammarby IP istället. Det har gått ganska bra. Vi har vunnit alla våra matcher hittills. De här som vi körde mot nyss, de var ganska bra. Det roligaste var att spela fotboll. Ja, jag tror att det betyder väldigt mycket för dem att liksom komma bort lite grann och sen träffa andra elever. Och framförallt spela fotboll som de tycker är otroligt roligt. Jättepositivt på alla sätt, framförallt nu då med coronatider, att man kanske får lämna lite sin vanliga miljö och komma bort och liksom träffa andra elever.